Ursäkta. Jag har ätit. Vodkan, vart har ni den? Ska du göra en skinny beach? Nej. Vodka mineralvatten. Alla modeller dricker det. Wow! Jag har aldrig träffat en levande modell. Alltså, jag är ingen modell. Jag kan verkligen se dig på catwalken. På din pyttelilla lägenhet som du delar med två brasilianskor och en ryska. Och hur du springer mellan gåsis på dina förvånansvärt stabbiga ben. Alltså, jag ska bara göra en bål. Men du, de där nakenfotorna du tog, var det verkligen konst? Jag är ju faktiskt ingen modell fortfarande, så att... Men det är som de säger. Ni är skitsnygga på foto, men sen är verkligheten ser riktigt slätna ut. Vänta. Nej, du är liksom inte fotogenik heller. Men det blir kanske så när man skippar maten och lever på luft och cigaretter. Du. Mås och gott, snäckan!